Okej. Där är någon. Där är någon garanterat. Här är någon garanterat att vara med. Men är du seriös? Ja. Där är du. Där är du. Har du sniper eller? Har någon sniper där? It's my life. I'm sucking dick. Yeah. Oh, nu kom du fram. Har långt fram mot dig. Jag tänkte göra det, men jag failade så hårt så nu vet jag inte, jag fick repercussions, du vet. Är han där borta eller? Ja, sitter där. Jag gick! Vad gör du grabben?